Det känns som att allt jag gör måste vara till min fördel för att förbereda mig inför OS och att jag borde utesluta allt annat. Oskar Rozenberg Hallberg from Malmö, Sweden. Just quickly become pretty much one of everybody's favorite skaters. You never know what he's gonna do, and next thing you know, he's gonna get you hyped. It's like watching water flow. Han blev bara bättre och bättre. Jag tänkte att nu pikar Oskar, nu blir jag inte bättre än så här. I'll film a documentary. Fuck it. I feel like every day we talked, somehow the Olympics came in to our conversations. Yeah, I feel like it was a lot of pressure. Vågna upp här varje dag, jag tänker. Hej kift, vad jag älskar ski. OS är något som jag vill satsa på och ge en ärlig chans. Med andra ord kan jag inte lova att jag kommer delegera någon tid framöver på att filma street med er boysen. Det är kulturkrock här liksom, mellan idrottsvärlden och skateboardkultur. Kom igen! Allt handlar om att vinna och vara bäst. Är det värt det liksom, att stå med den där medaljen runt halsen? Pressen kändes som att den blev så stor och helt plötsligt så bara tippade över. Det blev för mycket liksom. Skål!